Du vet ju på nätet när de snackar om så här lejonhannar och flockar och att vissa har sagt så här, ja men fan Simba och Nala borde ju vara syskon eftersom Mufasa är liksom alfahannen i flocken. Det dök upp en annan grej och det är att i lejonflockar med flera hannar då får flera hannar para sig. Och om man kollar på Nalas ögon och jämför med Scars ögon då ser man att de är väldigt, väldigt lika. Kolla här. Hon är Scars dotter! Mufasa, The Lion King, är regisserad av Barry Jenkins. Det är dags att följa Mufasa som liten och hur han träffade Taka, som vi alla känner som Scar. Innan vi sätter igång och pratar om den här filmen så måste jag erkänna en sak för dig, Sebastian. Och det är att jag aldrig såg remaken på Lejonkungen som kom ut för några år sedan. Vet du varför jag inte kollade på den? Nej. Det är för att jag hörde att lejonen och alla djuren var väldigt så här oemotionellt. Ansiktena visade ingenting. Nej. Och att det i princip var en kopia på originalet. Så att det väckte inget intresse hos mig. Jag har svaga minnen från riktiga tecknade versionen i biosalongen. Jag minns att den gjorde ett impact. Och sen har jag sett om den miljoner gånger. När då den så kallade otecknade, som är tecknad egentligen. Ja, exakt. Det är det. När den visades på bio. Det är en av de absolut tråkigaste bioupplevelser i mitt liv. Alltså. Jag vet ju precis vad som ska hända, men jag vill hellre se originalet igen för miljonte gången. Alltså, men jag var så uttråkad. Och barnen i salongen, de hoppade jämfota på trappstegen och föräldrarna satt där och bara, alltså ingen tyckte om det. Jag kan inte ens föreställa mig hur det var, för att om jag kollar på den här filmen som vi har sett precis. Ja, okej, det här är en förbättring. Typ. Ja, verkligen. Ja, men det är fortfarande inte så här jättekul att titta på deras ansikten. Det är roligare. Men, det är det. Då vet jag inte vad det där var. En liten rolig trivia är ju att mitt första biominne någonsin var faktiskt Lejonkungen. Ja, såg du den på engelska då? Nej, jag såg den på svenska. Jag var väldigt liten. Det är ju väldigt många människor där ute som håller Lejonkungen originalet då som den absolut bästa animerade filmen som någonsin gjorts. Jag misstänker ju att det kommer finnas väldigt många eventuellt kritiska ögon som kollar på den här filmen och bara så här, är det här okej eller inte för en prequel? Det har ju gjorts uppföljare till Lejonkungen. Originalet. Och sen har gjorts en midquel. Lejonkungen 3, Hakuna Matata, hette den på svenska. Lion King 1.5 hette den på engelska. Första filmen är ett mästerverk. Japp. Square. Alltså, den första filmen langade ju fram helt ny teknik. Och när det gäller animering, det var ju en revolution gällande animation. Och det är liksom, det finns videor på det på YouTube som man kan kolla på om hur jävla stor impact filmen hade. Och någonting annat som verkligen blir uppenbart med första filmen, som man får se här, det är ju att musiken i första filmen, bara jag nämnde ordet musik fick jag rysningar. För den är så jävla otrolig. Här använder de den igen. Ja. Hela tiden. Ja. Och de vet att den är bra. Det går liksom inte att toppa. Men det är en massa nyskriven musik också. Lin-Manuel Miranda som har gjort musiken till Encanto bland annat. Ja. Och massa andra saker. Musikaler, superkänd. Ja. Så de plockar in honom här så han får göra ny musik. Men de använder sig av den gamla musiken typ hela tiden. Ja, men det är Hans Zimmer. Det är liksom det är bland de bästa grejerna han har gjort. Och Elton John och Tim Rice. Och, alltså jag har en lista på Spotify med bara filmmusik. Och det är många Lejonkungen-låtar som är med där. När Rafiki bara lägger händerna på axlarna på Simba. Bara, tiden är inne. Och när han går upp där i regnet och så här, dödskallar svischas bort av regnet och den här musiken bara kommer. Alla bara står och tittar på honom. Nu kommer våran kung. Bara så här, jag blir bara så när jag lyssnar på den musiken. Jag vill se om den här jävla filmen. Den är så otrolig. Ja, och nu har vi kommit fram till då 90-talets i princip mest episka farsa, Mufasa. Och liksom hur han blev världens mest episka farsa. Den farsan som säkert många inte hade, men kanske önskade att de hade när de var små. Och en av de mest ikoniska skurkarna någonsin. Absolut. Jag har faktiskt Scar som min ikon på Disney Plus på min profil. Och jag har Kermit. Det är James Earl Jones som är Mufasa. Och det är Jeremy Irons som är Scar. Han är skitbra. Men någonting som fucking klår honom, det är Richard Wolff. Du säger det? Jag har fått höra Richard Wolff live när han säger jag dödade Mufasa. Tyvärr, rip dude. Men han fick folk som gick fram till honom hela tiden. Och bara du vet, spela in på min telefon, jag dödade Mufasa. Älskar Timon och Pumba.
Men någonting som jag är uppväxt med är Galenskaparna. Och de som gjorde rösterna i svenska versionen var Jan Rippe och Peter Rangmar. När jag fick reda på det när jag blev äldre, det är så jävla klockrent. För de är så jävla bra tillsammans också. Men vad handlar den här filmen om? Kanske någon undrar. Det handlar om lilla Mufasa. Ja. Som tappar bort sina föräldrar. Ja. Men på vägen så stöktar han på Taka. Ja. Han har alltid velat ha en bror. Så de blir bröder. Ja, Taka är peppad. För att Sjukt peppad. Ja, väldigt trevligt ung man, den här killen Taka. De växer ju upp tillsammans. Ja. Problemet är att Mufasa. Taka gillar Mufasa. Problemet är att Mufasa faktiskt är en person som liksom kan det mesta. Duktig på det mesta. Och Taka är ju arvingen till att faktiskt bli kung i deras flock. Och då kan man inte ha riktigt någon som är bättre än en på olika saker. Nej. Ja, men utan att gå in för mycket, det handlar om deras brödraskap. Och vad det tar vägen vet vi ju. Man kan ju nämna också att det kommer finnas ett hot med i filmen. Det är ett lejon som heter Kiros som har en flock av vita lejon. Rösten här till Kiros, det är Mads Mikkelsen. Snubben kan ju aldrig spela någon god person tydligen. Jo, i Bastarden. Fast han är tuff där. Jag tycker det är intressant med namnet Kiros. Det finns ju några där ute som tycker att Lejonkungen originalet då var att de rip-offade en japansk serie som heter Lejonet Kimba. Och det är Kimba och Simba, det låter ju väldigt likt. Och det finns vissa likheter med de här. Jag ska inte säga om jag tycker att det är en rip-off eller inte. Men just att Kiros faktiskt börjar på KI är ett intressant sammanträffande. Och att den är vit. Ja. För det var Kimba också. Sen att Simba är baserad på Hamlet är en annan sak. Ja. Det är faktiskt inte en så komplex historia, alltså originalet, när man tänker efter. Nej. Det är liksom hur de har executed. Alltså det är där det perfekta finns. Så att den här storyn här är ju inte speciellt komplex heller. Nej. Så frågan är hur bra vi tyckte att den här filmen var. Det är inte i närheten lika medryckande musik. Nej. Alltså det är några låtar här som är helt okej. Men inte som I Just Want To Be King. Nej. Alltså, eller Hakuna Matata. Det liksom finns inte i närheten. Nej. Sen att de låtarna typ är totalt sönderspelade idag. De här låtarna vet jag inte om de kommer spela sig så mycket hem på samma sätt. Egentligen min största kritik gentemot den här filmen är just sångerna. För att jag tycker det blir lite märkligt när det övergår från en rätt seriös historia till sång. Ja. Bara så här liksom, men nu har vi de här lejonen som ser ut som äkta lejon och de plötsligt börjar sjunga. Visst, de pratar ju, vilket också är konstigt. Men jag tycker liksom inte det passar in riktigt i filmen. Den är väldigt musikaliskt upplagd. Att de helt plötsligt brister ut i sång. Och många andra filmer, musikaler, väver in sångerna på ett bättre sätt. Här är det lite, det var ett tag sedan vi hade sång. Det är dags nu. Ja, det för fortfarande storyn framåt, de fyller en funktion och så vidare. Men de känns stundtals lite inkastade. Också väldigt små. Alltså jag menar, om man kollar på originalet och vad som händer under sångerna runt omkring. Ta bara liksom Skars låt när han sjunger, liksom hyenorna som marscherar. Riktiga musikaler, alltså med live action. Då springer ju liksom hundratals människor in och dansar på gatan. Det händer inte här, så det blir inte samma sak riktigt. Nej. Och någonting som de gör för att hålla sig fast vid originalet när de inte riktigt vågar släppa, det är ju att den här historien berättas av Rafiki till Timon, Pumba och Kiara. Simbas dotter. Ibland så kände jag så okej, nej, nu händer någonting som är lite sorgligt eller nu händer någonting som är lite spännande, men whips, nej, nu ska vi få höra när Pumba pratar om pruttar igen. Men ni måste inte återgå till det här historieberättandet. Jag kan förstå varför, absolut. Jag vande mig vid det, men jag blev lite irriterad i början på så varför tar ni mig ur filmen? Du vet, det är nästan som någon tänder i taket. Vad händer nu? Jag är någon släkt igen. Okej, nu ska vi fortsätta titta. Det kan vara ett strategiskt val av flera olika anledningar. Dels för att ge oss liksom nostalgi, men också för att sätta upp Kiara för en uppföljare. Att introducera henne för en ny publik och bara säga, men det här är Simbas dotter. Alltså jag måste erkänna att jag hade inte direkt någonting emot själva storyn kring hur det utvecklades. Jag tycker att deras brödraskap ändå är intressant. Det är kul att se liksom Skars utveckling till att bli den han blir. Visst, så här, precis som med alla skurkar i Disney så då går det ibland lite snabbt tills de blir den där skurken. Men apropå snabbt, det är andra saker som går väldigt fort här. Väldigt fort. Där blev jag också tagen ur filmen och blev så, nej men stanna. Ta det lugnt. När de möts, då är det så bara, vi ska bli bröder. Ja, det ska vi. Så är de bröder och sen typ har de vuxit upp. Ja. Och bara så, men kom igen.
några sekunder till hade räckt. Ja. Och lite tystnad. Lite så här, det fanns ju i Lejonkungen i originalet. Lite tystnad, lite liksom tillfälle att andas på. Ja. Det finns inte i den här filmen. Nej. Och inte nog med att liksom det går snabbt så, det går också snabbt i partierna, alltså att det klipps väldigt snabbt i en scen. Ja. Det är liksom så här, klipp. Jag satt och så här, varför klipper ni så här? Ja. Det behövs inte. Ta det lugnt. Låt kameran flyga, det är animation. Ja. Vad ska jag klippa för? Ja, eller den här filmen hade mått bra av att få vara lite vuxnare. Med den här animationen, då är den redan där lite vuxnare. När jag bestämt mig för att göra en vuxnare version, håll fast vid det då. Ja. Vi vet vad den här storyn kommer ta vägen. Den är alltså ska vara ganska ondskefull med tanke på alla throwbacks de gör också. Och vi vet ju vad som komma skall. På tal om throwbacks. Jag tyckte om throwbacks i den här filmen. Jag tycker inte de var billiga. Det väckte någonting i mig när jag ser vissa typer. Jag kan ju inte säga vilka throwbacks det är, men det slog mig nu också. Det här med föräldrarna, att de inte har samma föräldrar. Det förklarar ju varför de ser så olika ut i Lejonkungen. Men, och det här är min näst största kritik gentemot den här filmen. När Taka och Mufasa inte står bredvid varandra. Och det går snabbt i klippningen. Det var svårt för mig att se vem som var vem. Och så vänta nu, var det där Taka? För jag ser inte, när de står bredvid varandra, där jag ser tydlig skillnad. Och det var inte så jävla bra faktiskt. Nej, men och sen så här märker jag att det låter lite som att vi gräver en grav för den här filmen. Nej, så är det inte. Nej, jag säger till att börja med 100 gånger bättre än den som kom innan 2019. Jag var relativt underhållen av den här filmen faktiskt. Samma här. Någonstans så ska vi säga här till våra följare liksom att tycker vi att det här är en värdig prequel till Lejonkungen? Och jag satt och tänkte på det. Liksom så här, är det en värdig prequel? Ja, jag tycker det. Jag tycker att de har respekterat originalet. Jag tycker att det finns en logisk färd från det här till originalet. Vi stryker ett jävla streck över Lejonkungen 2019 och den här får stå på egna ben. Nu skulle de kunna göra någonting nytt. För nu känner jag så här, men nu är ni ändå på rätt spår. Det finns någonting här. Men ni kanske ska lyssna på oss. Ja, men nu när vi ändå pratade om det så blev jag faktiskt lite sugen på att se en uppföljare med Kiara. Alltså, vi får se vad storyn tar vägen. Det kommer i och för sig betyda mycket till Timon och Pumba än en gång, men det kanske blir roligare den gången. Men medan vi väntar på den så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver. Rar. Rar. Är du hund? Ja.